Jag kan inte. Nej, du sitter i vägen. Får du stänga då? Så kan jag. Nu kunde du nästan stänga. Sitter du nästan fast där i kartongen? Man kan ta hand med någon. Jag sitter i vägen. Vad tänker du på, Malvaloo? Jag tänker på skillnaden mellan ett skal och en snäcka. Ett skal är den skyddande ytan runt om, medan en snäcka är det som bor inuti. Vi har ett skal, men vi vet inte vad som har bott i det. Eller när. Eller hur det hamnade hos oss. Det vi vet är att det har varit ett hem. Men är det fortfarande det? Jag måste ta reda på hur det känns. Jag ska hitta hem. Allt började på Hasselgatan 1. Det var de röda barackerna som låg vid ängen. Där bodde du, mamma och pappa när du var nyfödd. När jag går dit nu så står inte husen kvar längre. Sen flyttade du upp på gatan till 43an. I vårt huvud så går vi fortfarande runt i den lägenheten. I vårt huvud så bor vi fortfarande där. Men plötsligt så hade mamma och pappa varsitt eget hem. Det innebar att du hade flera hem. Hem är samma i singular och plural. Ett hem, flera hem. Mamma och du bodde kvar på gatan. Hemma hos mormor på 71an. Medan pappa och du flyttade till Hagvägen. Det låg på andra sidan tågstationen. Ser du? Mamma kommer nog också titta på det här. Det var vår när du och mamma flyttade till Väktargatan. Det låg i en annan stad, så du fick åka pendeln till skolan. Kan man vara hemma på flera olika platser samtidigt? Sen kom sommaren och du och pappa flyttade också till den nya staden. Men till Gröna gatan. Där bodde vi länge, men inte längre. Jag är tillbaka nu, men det är något som fattas. Känslan är inte densamma. För det är bara ytan kvar. Man kan enkelt åka tillbaka i tiden genom minnen. Men personerna vi delade dem med är inte där längre. De har åkt vidare.
så det är ödsligt här. Bara en passage mellan närvaro och frånvaro. Mellan nu och då. En drömvaro. Vi hade ett hem. Vi hade flera hem. Vi var hemma. Fast inte längre. Nu åker jag bara runt till en massa skal. Snäckan är inte kvar här heller. Den har flyttat ut. Eller försvunnit. Eller fallit in i nostalgin. När ett skal blir övergivet så kan det hända 2 saker. Antingen så kommer en annan varelse och flyttar in i det. Eller så bryts det ner och återgår till jorden. Det är nog vi som är snäckan. Vi tänker inte längre. Utan vi känner. Vi känner att vi är hemma här. Hemma i skalet. Och hemma utanför skalet. Hemma på vägen. På väg hem.